Jag ska göra mig lite snygg. Ska du göra dig snygg? Nej, precis. Vi skulle diskutera det här förra veckan när vi förberedde presentationen. Där klädkoder och så. Du skulle vara färgglad och jag skulle vara sjukt tråkig. Var det precis, gubbkostymen. Ja, hej, välkomna till en dag om internet i staden. Ska vi ta igång? Vänta, vänta på det är fler personer som kommer in. Kom och sätt er. Kom gärna närmare, det finns massa plats här framme. Det blir mysigare då. Men det är när Björn, vår videokille, har han sagt att vi kör, så nu kör vi. Nu kör vi det. Ja. Okej, hej. Välkomna till en dag om internet och staden. Jag heter Annika Gustafsson och är normalt verksamhetschef för någonting som heter Boost HBG i Helsingborgs stad. Jag är värd idag tillsammans med Joakim Jardenberg. Mm. Jag heter alltså då Joakim Jardenberg och jag vill välkomna er som följer oss live på nätet framförallt. Jag tänkte vinka till internet så här och säga hemskt välkomna till internet och staden. Och jag är då inte bara co-host tillsammans med Annika, utan jag är också internetchef i Helsingborg. Och det vet ju alla vad det innebär, eller hur? Kan Matilda? Ja, nu funkar det här alltså. Matilda Ström heter jag, projektledare. Jag kommer tillbaka Twitter, Facebook och Instagram. Och kommer också ha en cashbox som vi kommer berätta lite mer om. Men det är alltså en mikrofon. Men det, Annika, jag tror att de flesta vet vad en kommunikatör och projektledare gör. Jag tror att de allra flesta kan räkna ut vad en internetchef gör. Men vad gör en verksamhetschef för Boost Helsingborg? Vad pysslar ni med? Ja, vi sysslar med utveckling av berättelser på olika plattformar. Kort så är vi till för skånska kreatörer och producenter inom film. Det som kallas för transmedia, som jag ibland kallar för transmedia. Men när du tar din det är ett så konstigt ord. Alla tror att vi håller på med andra verksamheter. Men vad det handlar om kort är att om man tar en berättelse idag, om man tar till exempel en film, så börjar den ju här och sen slutar den efter 15 minuter eller 60 minuter eller 90 minuter. Men jag tror vi alla vet att berättelserna är oändligt mycket större än så. Så det vi sysslar med är att ta berättelserna och arbeta med dem på olika plattformar, att bygga vidare helt enkelt. Göra spel, appar, social media, använda alla de digitala verktygen vi har idag för att få berättelserna att vara längre, nå ut längre. Och framförallt interagera mer med publiken. Vi har ju upptäckt de senaste året att publiken inte alls är passiv överhuvudtaget. Utan att vi faktiskt är aktiva och roliga och kreativa människor. Så det jobbar vi med. Kom det som en överraskning att publiken var kreativa människor? Jag ska inte säga någonting nu för att förelämpa gamla strukturer. Men gamla strukturer har trott annorlunda. Gamla strukturer gör ofta det. Ja, precis. Mm. Mm. Och idag tänkte vi prata lite grann om internet och staden. Vi ska försöka paketera den här idén om hur staden kan fungera som en plattform. Och vi gör det i lite olika segment. Vi börjar nu med 2 timmar här inne först. Och det är ingen fara, vi har lagt in en liten paus i mitten där ni kan sträcka på benen. Och dessutom är det så här att om ni behöver kissa så får ni naturligtvis lov att göra det. Bara inte här inne, utan smita ut i så fall. Och precis, ut dit på det hållet. Telefonerna vill vi hemskt gärna att ni inte stänger av, men ljudlöst kan ju vara trevligt, va? Och rent praktiskt så kommer det gå till så att vi kör en kavalkad av människor upp här på scenen som berättar om både nära och praktiska exempel på hur vi jobbar hemma i Helsingborg idag. Experter som kommer utifrån och berättar om saker som Wikimedia och Creative Commons och sådana saker som är viktigt på riktigt. Men också så drar vi ut det här lite grann perspektivet och pratar om till exempel var ska staden vara 2035. Jag tror det kommer att bli en grym mix, verkligen. Och vi vill ju gärna att ni ska vara med så mycket som möjligt också. Hur gör vi det? Ja, hur gör vi det? Ja, hur gör vi det? Ja, hur gör vi det? Ni kommer fram med hashtaggen inetstad, där ni skriver upp era Twitter-frågor. Och så kommer ni också kunna ha en det papper ute till höger på ett litet bord där ni kan göra manuella tweets genom att skriva med papper och penna. Och jag har också den här catchboxen som jag slänger ut till er, så får ni se till att fånga. Öva lite det här fånga-tekniken. Den är lite svår att fånga, men det är det som är hela poängen också, att kunna skratta åt det. Och vi har redan kastat loss batterierna en gång idag, så att om den bara dör så hojta på någon, så kommer det någon teknisk assistans och hjälper till att fixa det. Exakt. Ja. Vadå? Ja. Ska vi köra igång? Skulle vi inte nämna dem? Nu nämner du precis ju. Ja, men visa hur de ser ut. Så, spåna fritt. Dela med dig av dina tankar, åsikter och erfarenheter. Vi är nyfikna på vad ni tänker. Problem. Vad tycker du behöver förändras? Stort som smått. Det kan vara rätt kreativt att vara negativ ibland, så peta ut det som inte funkar. Skriv ner det. Och naturligtvis idéer. För en sak är att klaga, men på vilket sätt kan vi förändra och förbättra? Är ni med? Mm. Vi kommer att titta jättenoga på de här.
Sen vill vi trycka på en sak till med den här hashtaggen, och det är att det kommer att vara ett sjukt högt tempo idag, vi lovar. Vilket betyder att vi kommer förmodligen inte hinna ta alla frågor som dyker upp på nätet på den här hashtaggen och lyfta upp här på scenen och diskutera dem nu. Men vi lovar att alla helsingborgare eller inbjudna experter kommer att följa upp det här sen och se till att vi lämnar ingen fråga obesvarad, vi lämnar ingen kommentar osedd. Det är vad vi garanterar. Så, ja, då kör vi va? Då kör vi. Ja. Jag tänkte att det är måndag morgon, så jag tänkte börja med gymnastik. Kan någon alla räcka upp en hand i luften? Allihopa. Tju! Alla ni som inte har aktivitetsarmband, kan ni ta ner era händer? Hur många har vi här? 10, 5. Ni som har aktivitetsarmband, som inte är nöjda med dem, kan ni ta ner era händer? Som inte är nöjda med dem? Är det några som inte är nöjda med dem? Du är nöjd med ditt aktivitetsarmband? Jag är jättenöjd med det. Ja, men det var jättebra. Då ska vi sätta igång här nu med Anna-Karin Bergman och Pernilla Danielsson. Välkomna upp på scenen. Vill du ha den? Jag kan ta den. Ja, god förmiddag. Mitt namn är alltså Anna-Karin Bergman. Och jag har ett av världens bästa jobb. Det är nämligen så att jag varje dag får bidra med kunskapsutveckling som gör att verksamheterna i Helsingborgs stad kan göra rätt saker rätt för våra medborgare. Jag är chef för forsknings- och utvecklingsenheten i staden. Och vi har funnits sedan mars förra året och vi inrättades med syftet att skapa en bro mellan forskning och praktik avseende främst sociala frågor och utmaningar som vi jobbar med dagligen då. Och i det här arbetet och uppdraget så ger vi stöd till stadens förvaltningar för att utveckla och arbeta utifrån vad man kallar evidensbaserad kunskap. Det vill säga att vi försöker gifta ihop forskning med praktisk erfarenhet. Och bland annat så omfattar vårt arbete att stödja forskningsprojekt som främst fokuserar på prioriterade områden i staden. Och det ni ska få höra om idag, det forskningsprojektet, det är intressant och det är prioriterat främst för att det är underbeforskat och ett underutvecklat område. Men vi anser också att det här området bör utvecklas mer och bör efterforskas mer. Främst för att socialtjänsten på ett kreativt och effektivt sätt ska kunna möta den nya digitala generationen i sina uppdrag. Och området vi pratar om, det är användning av teknik i socialt arbete. Tekniken, det är den här. Jag var en av dem som hade mina händer uppe. Aktivitetssamband. Och det här aktivitetssambandet, det har vi hängt på ungdomar, barn och ungdomar som på olika sätt är i riskzon. Och det här ska min kollega Pernilla prata lite mer om en liten stund här. Forskning då. Forskning kan ju vara involverad på olika sätt i projekt. I det här fallet så har forskarna gjort en litteraturstudie. Det vill säga att man har kartlagt vad man redan vet och vad vi behöver veta mer om. Man har analyserat data från de här armbanden, satt in det i en forskningskontext. Man har gjort djupintervjuer med både ungdomar och personal. Och man har också skrivit en forskningsrapport som snart kommer finnas tillgänglig. Lite grann temat för dagen. Prova sig fram. Eftersom vi då inte forskningsmässigt vet så mycket om det här området så har det krävts att vi har fått prova oss fram. Och eftersom vi har gjort det så har vi också kunnat bidra med på vissa områden, i alla fall att fylla det här kunskapsglappet som har funnits innan. Och framförallt så har vi kunnat titta på, eller i alla fall börjat utforska tekniken. Om vi ska använda den, vilken typ av teknik ska vi använda? Hur använder vi den och när använder vi den? Och om den ska användas. Den kanske inte ska användas, och det är också ett fullgott resultat i vår värld.
Så för att summera ingången här lite grann till det som Pernilla nu ska gå in på själva projektet. Så igen, det här är ett prioriterat område i Helsingborgs stad. Det är ett underbeforskat och det är dessutom ett mycket bra exempel på hur man kan testa sig fram kring användningen av ny digital teknik i socialt arbete. Jag heter då Pernilla Danielsson. Jag är chef för metodutvecklingsenhet. Och det här projektet som vi kör nu, det har vi kört på 45 barn och unga i riskzon, olika grupper. Vi har bland annat tittat på unga arbetslösa, vi har tittat på överviktiga romska barn, vi har tittat på ensamkommande flyktingbarn, vi har tittat på HVB-placerade ungdomar och en resursskola har varit med också. För oss har det varit jätteviktigt med delaktigheten bland ungdomarna, att de ska känna ett ägandeskap i vårt projekt. Så det var vi med från första början. Till exempel den första gruppen satte vi i min och min kollegas bil, åkte ut till ett stort medieföretag och så sa vi, varsågod, välj vilket aktivitetsarmband vi ska jobba med. Ta vilken färg du vill och vilken storlek du vill. Detta var på en fredag. Vi körde tillbaka dem till HVB-hemmet, så berättade vi att projektgruppen kommer på måndag och visar hur aktivitetsambanden ska användas. Det tror ni på, va? På måndag fick jag lära mig allt om aktivitetsamband. Och där lärde jag en viktig sak, att det är inte så där nödvändigt att det alltid är professionerna som vet bäst. Ibland är bästa sättet för delaktighet att låta ungdomarna lära oss, så länge vi vet vad vårt uppdrag och vårt mål är. Jag ska inte gå igenom alla delar av projektet och allt som vi kom fram till. Jag ska bara ta två exempel, två ungdomar som vi har tittat närmare på. Den första är Sofia. Hon ägde verkligen det här projektet. Hon älskade aktivitetsarmbandet från första stund. Hon använde sömndelen, den fysiska aktivitetsdelen. Hon var inne på kostdelen. Och där ska jag säga så att där hade vi varit vaksamma och sagt, vi vill inte gå in på delar som kan ge ätstörningar. Så vi vill inte att ni använder det. Vi hade en grupp, och det sa jag tidigare, romska överviktiga barn. Där hade vi Region Skånes plusteam, alltså barnmedicinska teamet som jobbar med barnfetma. Där vågade vi gå in, men annars gjorde vi inte det. Men hon anammade allt. Hon ställde in alarmet så det skulle säga att nu är det dags att gå och träna. Eller alarmet för att nu är det dags att gå och lägga sig. Eller så ställde hon in det för att nu är det dags att vakna i lättsömn. Allting för att skapa struktur. Och i hennes fall, Sofia har ADHD. I hennes fall så ledde detta till att hon kunde dra ner på sin ADHD-medicin. Det var något som vi aldrig hade kunnat förutse innan vi gick in i det här projektet. I hennes fall ledde det också till att medveten om sina egna vanor motiverade henne till ett beteendeförändring. Jag ska hoppa väldigt snabbt fram till en annan person. Det är inte så att alla blev motiverade av att använda aktivitetsarmband. Vi hade ju till exempel Amir, som bodde bland ensamkommande flyktingbarn. Amir blev inte motiverad av att hans teamkompisar, man kan ju teama i det här, gick långa sträckor. Han hade själv dåliga sömn, han hade ingen lust till fysisk aktivitet. Men däremot så var det så att han fick åka till Malmö, till Region Skånes team för krigs- och traumaskadade barn. Och där fick han möta en psykolog. Det första psykologen ber om det är att han ska berätta hur hans sömn har varit de senaste veckorna. Istället för att sitta och skriva ner hur han tror det har varit så tar han upp sin telefon och säger så här. Han fick ett stort leende från den psykologen. Han fick en möjlighet att känna sig fantastiskt duktig. Och behandlingsarbetet kom igång mycket snabbare än vad man kunde tänka sig. Det här var inte heller något vi letade efter i projektet, men vi fick det som en extra mål. Jag hinner inte prata om allt som hände i projektet, men jag kan säga att det vi gör nu är att vi letar samarbete med Rädda Barnens psykologer bland annat, hur vi ska jobba vidare på det här med de ensamkommande flyktingbarnen. Vi tittar på olika familjebehandlingsprofessioner och ser hur vi kan jobba med struktur i familjer som behöver hjälp med det. Vi har väldigt många idéer om vad vi skulle vilja forska vidare på, men vi har inte gjort det riktigt än. Är det någon som undrar om de övergripande resultaten i projektet? Ja. Tyvärr hinner vi inte berätta om det, men ni får jättegärna kontakta oss. Vi är här under konferensen, annars kan ni kontakta oss på våra hemadresser. Och i december kommer rapporten. Tack!
har lite frågor till er bara. Nu blev man ju jättenyfiken. Det är precis som man ska göra när man håller på med berättelser. Man lämnar där cliffhanger där så blir det spännande. Vad häftigt. Har det hänt något på Twitter, Matilda? Eller ska vi vänta med dem och ta lite frågor här först? Okej. Okay. Som sagt, twittra gärna in era frågor när de pratar. Det är ett jättebra sätt att få sin röst här. Men sådana här projekt, är det inte dyrt med aktivitetsarmband? Alltså, kostar det inte massor med pengar att bara köpa in massa armband och ge? Alltså ett aktivitetsarmband upphandlat kostar cirka 1 000 kronor. Om du tänker på vad det kostar med hälsofrämjande behandlingar så tror jag att det är relativt billigt. Men vi har inte forskat på det. Det är ett av de ämnena vi skulle vilja forska på. Vi skulle vilja forska på det. Men hur kom ni på idén? Vi hade egentligen behovet från annat håll att vi behöver hitta vägar att systematiskt mäta hälsa. Alltså se att barnen mår bra från en vecka till nästa. Mm. Och det här är ett sätt. Och det ni inte vill berätta här slut. Kan ni inte säga något mer om resultaten, snälla? Något lite. Ja. Alltså, överlag kan man säga att alla ungdomar faktiskt uppmuntrades av det. Amir stod ju ut som den enda som inte riktigt kunde känna effekter. Men han fick ju vinster på annat sätt. Men överlag så har alla gått uppåt. Dock är det inte så säkert att det är bestående effekt. Vi får forska vidare. Vi forskar vidare. Någon som blir sugen på det här? Ja, det nickar här i publiken. Jag bara känner det. Ja. Tack så hemskt mycket. Ska gå vidare till Linda Fastén som är utvecklingsledare och mellanrumsledare i Helsingborg för vår vision 2035. Så jag släpper scenen till dig. Härligt. Tackar. Hon klickar. Tack. Hej. Ja. Helsingborg 2035, vision. Men precis som Annika sa här så pratar vi om mellanrum och mellanrumsledning. Ja, är mellanrummen viktiga idag i samhället? Och vad pratar jag nu om? Vad är mellanrummen för någonting? Ja, mellanrum mellan branscher, mellan avdelningar, mellan städer, mellan olika typer av grupper kanske. Och jag säger så här, det är i mellanrummen som det händer, idag och i framtiden. Vi har specialister som är riktigt vassa på det de gör i sin bransch. Vi har generalister som är duktiga på ganska många saker, kan göra flera saker. Men så har vi de här mellanrumsledarna. Och de går ju emellan. De ser samband, ser helheter och detaljer. Och sammanför och är duktiga på processer och kan också kommunicera de här olika delarna. Gå in och ur kontexter och också kommunicera. Och som jag sa innan, det är i mellanrummen det händer. Så please mind the gap. Och just den här delen har jag blivit lite extra duktig på. Och jag kommer att prata om det här vid lite olika tillfällen under dagen. Men hur kom jag då till Helsingborg? Ja, ganska mycket på grund av nyfikenhet och faktiskt med rak koppling till det vi nyss hörde. Jag var en av de som var med och startade upp PART, preventivt arbete tillsammans, som ligger till grund för det här arbetet. Men då ett annat sammanhang som heter Skolfam, skolsatsningen och familjehemsvården. Och det började också med den här, hur kan vi förbättra framtidsutsikterna för den här gruppen barn? Hur kan vi göra? Hur kan vi prova oss fram med forskarstödbas? Och vet ni, idag så är det arbetet replikerat i 25 andra kommuner i Sverige. Men det startade någonstans och det är där vi måste tänka. Vi måste börja ifrågasätta och utveckla ständigt. Och i Helsingborg så har vi också en vision, Helsingborg 2035. Den ser ut så här av 5 områden som vi jobbar mot. Och då kan man fundera på, jaha, är en vision viktig? Vad ska vi ha en vision till då? Och vad är syftet med det? Och vems vision? Ska jag bli inspirerad av något sånt där? För några år sedan så träffade jag en tjej. Hon var väl kanske i 5-årsåldern. Och så säger hon till mig, vet du Linda, när jag blir stor, då ska jag bli president. Om man bortser från det faktum kanske att vi inte har presidenter i Sverige så säger den inställningen ganska mycket.
För vad säger det egentligen? Jo, det säger att allt är möjligt om jag vill. Och så är det nog när man pratar om framtid och utveckling. Det handlar om en inställning. Det händer någonting då. Ett annat exempel som är kanske lite mer känt när man pratar om visioner är det här. Before the end of the decade, we'll set a man on the moon. Och när det här sades på 60-talet så var det nog ganska många som sa, ja, det där kommer ju aldrig att ske. Det är helt vansinnigt. Det där kan man ju lägga ner direkt. Sen var det säkert också en hel del grupp människor som sa, ja, men det där är kanske inte så himla tokigt. Det där kan nog gå att genomföra. Jag är med. Jag vill vara med och bidra till det här. Oavsett vad man gjorde för någonting i den här närheten. Och det är där vi har det. Hur kan man då beröra på ett individplan och inte prata om en vision som är någonting fluffigt, ogreppbart, 20-30 år framåt i tiden. Det handlar om också, som vi gör i Helsingborg, att faktiskt utgå ifrån vad innebär det här? Hur kan vi möjliggöra för individer, för personer, för människor att kunna och vilja bidra i en gemensam riktning? Och som en stad så handlar det också om att hur kan vi ta hand om den här kraften som det innebär om man också lyckas nå individen att vilja bidra i den här riktningen. Så glöm det här att en vision är någonting långt borta, någonting som inte berör mig, utan det är precis tvärtom, att hur kan vi jobba med det idag och nå individen? Vi kommer att få höra en del exempel om det idag, hur vi jobbar konkret med att göra visionen till verklighet. Men kort, om jag ska skicka med någonting här så här i början, så är det just detta. Att alla vi som sitter i det här rummet skulle nog kunna lyckas med många saker om vi lyssnade mer och också agerade mer på det vi hör och får in och får till oss. Och det är lätt för mig att stå och säga här. Men därför tänkte jag att ni skulle få höra Oskar Areskog, som är en ung talang från Helsingborgsregionen, som ger sin bild av Helsingborg idag och i framtiden. Han gör det i formen spoken word, som är poetry slam koncept, och han gör det inför Helsingborgs stads 450 chefer. Och det låter så här. Hörrni, det är lustigt hur liten världen är. I en stad stor nog att kännas kall verkar alla känna alla. Ändå vågar ingen hälsa på stan och alla spelar kalla, coola. Havskalla vintrar och sundet som glittrar om sommaren. Människor som stressar till skola och jobb. 3 år sedan säger stopp, en knutpunkt, en metropol, en hål, ett svart får. Det är lustigt hur liten världen är. Då vi blickar norrut blickar våra närmsta grannar till Köpenhamn. 2 städer som skulle haft samma namn, men någon tyckte inte att det skulle få vara samma land. Så de tog tag i varsin ände och drog för att de stod för. Och nu delas våra livsöden av några lite vatten och varsin strand. Ibland kan jag knappt tro att det är sant. Att jag har turen att bo i denna vackra bygd. Bland kullar och slätter känner jag mig trygg. Jag står med ena foten i ett höghus, andra foten i en villa. Jag måste röra mig smidigt för att se till att inte trilla, falla. Sådant måste alla, liten som stor, syster som bror. Och det spelar ingen roll vad du tror eller vad du bor för. Vad som än händer kommer du ha bränt en bro. En bro? Nej, vi tar färjan om vi får välja. Turar. Sitt på oss fulla i Danmark och gömmer oss för polisen på knutan. Drar sitt första halsblås i emo-hörnan och räcker långfinger till busschaufförer som tutar. Skrik åt en fotboll och tycker det är coolt att ha snutar. Det är en delad stad. En segregerad stad. Men det är också ett mångkulturalismens mecka. För på GA träffas alla för alla tankar som trodde räcka. För att väcka tankar och idéer till liv. Och det är det läckra, för att i en delad stad kan alla lära av varandra. Här kan alla ha någon annan. Ingen behöver gå ensam på den stig vi oundvikligen ska vandra. Men det här är ingen kärleksförklaring. Det här är ett erkännande. Berättelsen om den stora staden i väst, sundets pärlan när den är som bäst eller värst, där oroliga föräldrar tvingar ungdomarna gå runt i reflexväst. Det här är berättelsen om en stad där upp och ner, men ibland faktiskt där upp och ner är definitivt alltid ner. Här matas vissa barn med guldsked, medan andra aldrig ens har talat om den smed som kan tämja värmen till egen fördel.
Här träffas senare precis samma ungdomar på en fotbollsläktare och mordhotar en domare. För det är en för alla och det är alla för en. Det här är en stad där stolthet florerar bland aggressioner och hat. Där vissa blir utmålade till kanonmat. Men det är framförallt en stad av kärlek och glädje. Här vågar du vara dig själv, för du älskar den då. Det spelar ingen roll hur konstig du är, för ingen skulle ändå förstå vad som är fel med dig. Men det här är mer än bara en berättelse. Det här är mer än bara en betraktelse. Det här, mina vänner, är en vision. Det är en framtidstro. Jag tror på staden jag kallar för hemma. Även om jag en dag kommer lämna denna ort därhän, vet jag att den alltid kommer stämma överens med min bild av storhet. För det är lustigt hur liten världen är, och att den dag för dag blir mindre. I framtiden ser jag två städer som åker ihop mot en. Ett folk som talar två språk men ändå delar hem. Jag ser en kunskapens stad, jag ser en möjligheternas stad. Jag ser en stad som växer med sina invånare, människor som växer med sin stad. En gemenskap som lyfter alla mot toppen. Jag ser staden som vill, och staden för människor som vill något. En samlingsplats för alla, oavsett vem du är. En fri stad som inte kan lämna dig annat än kär. Det är en lång väg att vandra, men ska det lyckas är det här. Jag vet det, för jag kommer vara där. I Helsingborg 2035 är det drömmarna som bär. Så, jag stannar där. Tack så mycket. Tack Linda. Ja, det är mellanrummen det sker. Jag tror mycket det vi sysslar med i Helsingborgs stad, att låta de där mellanrummen få plats. Att låta det sippra underifrån och upp. Och då undrar jag lite grann om det har det hänt någonting på Twitter, Matilda? Har du något att... Ja, hallå. Om ni undrar också vilka talen var, om ni har glömt bort hur de ser ut, så har de såna gröna brickor. Jag tänkte påminna om det bara. Vi ska se. Vi hade två frågor. Den ena var, vilken specifik uppbackning har Anna-Karin och Pernilla från politikerna? Oj, oj. Det får de svara på. Taram! En mikrofon. Ja, det är en jättebra fråga. PART, alltså den enheten som heter Preventivt arbete tillsammans, har ju en politisk styrgrupp. Och alla frågor diskuteras ju där. Så att vi har gått igenom. Vi har, tänk om vi stressar ungdomarna i det här projektet. Vad gör vi då? Så vi har jättefin uppbackning. Det är verkligen ett bra ställe. Och så var det en fråga till, och det var spännande resultat med aktivitetsband. Vilka armband använder ni? Vi använder ett band som då är valt utav de här ungdomarna som Pernilla sa, som heter Jawbone App. Jawbone App, UP. Mm. App 24, ja precis. Det finns intressanta resultat också kring tekniken, kan vi säga också, som kommer komma i den här rapporten sen, eller om man vill prata med oss utanför. Hur kommer man åt den rapporten då, sen någon gång när den släpps? Hur får vi tag på den? Den sprider vi brett från Helsingborgs stad. Det ser vi till. Ja, ni kommer inte att missa den. Nej, ni kommer inte att missa den. Joakim. Tack, missa den. Men vad bra, då ska jag släppa upp dig på scen, Joakim. Ja, men okej, tack. Det jag tycker är så skönt är den här frågan, vilken uppbackning får ni från politikerna? Det är klart att man kan svara styrgrupper och sådär på den. Men samtidigt är det ju så, visionen som Linda precis berättade om, Helsingborg 2035. För min del är det ofta så här, jag får frågan, ja men vem har sagt att vi skulle göra på det här viset? Och då bara pekar jag på visionen och säger, tycker du inte att det här är visionens riktning? Och många gånger så kan liksom diskussionen ta slut där. Det är jättehärligt. Och det är också härligt att se hur vi kan arbeta med visionen i det här fallet för att, vad ska man säga, brygga ihop individen, till och med individer med ganska stora utmaningar, med en vision som leder hela vägen fram till Helsingborg 2035. På samma sätt försöker vi brygga ihop individen med det lite större perspektivet. Vi försöker brygga ihop visionen med det lite större perspektivet där vi tittar på olika områden som också står inför specifika utmaningar. Och ett område som vi har arbetat specifikt med heter Drottninghög, och nu ska vi få höra lite grann om hur vi har arbetat med Drottabladet. Charlotte Hedlöf, välkommen upp scenen. Ge Charlotte en applåd. Och där får du en klicka. Sådär. Är det någon här som känner till Drottabladet? Ja, några stycken. Jag heter Charlotte Hedlöf och jag tänkte ge er storyn bakom Drottabladet. Det här är Drottninghög. Det är ett miljonprogramsområde i nordöstra Helsingborg som byggdes på slutet av 60-talet.
Och här bor ungefär 3000 personer i 1100 lägenheter. Och just nu, sedan några år tillbaka, så pågår det ett stadsutvecklingsprojekt i området som ska utveckla och förändra Drottninghög under en 20-årsperiod. Och som en del av detta så har vi även ett dialogprojekt som jag jobbar med, som har fått möjligheten att vara en testbädd för dialog i Helsingborg. Och en sak som vi har testat, det är Drottabladet. För om man var boende på Drottninghög för ungefär 2 år sedan och man ville veta om ett evenemang eller en aktivitet som skedde i området, då fick man gå till soprummen, kolla på anslagstavlan, till trappuppgångarna, till flera olika hemsidor, till fritidsgårdens app. Det var helt enkelt väldigt många olika kanaler. Och när man pratar med de boende om men vilka aktiviteter vill ni ha och vilka evenemang saknas, då sa de saker som oftast redan fanns. Och så kunde vi inte riktigt ha det, kändes som. Det var lite för rörigt. Och verksamheterna på området hade pratat om att man kanske skulle ha en gemensam hemsida. Men jag vet inte riktigt hur det ska gå till och vem ska driva den och hur ska det funka. Men för ungefär 1,5 år sedan så hade vi en nätverksträff med alla verksamheter. Och så kom vi väl fram till att vi testar lite, vi bara kör. Så under en workshop tillsammans med Jocke så samlade vi ihop alla verksamheterna. Och så på 2 timmar gick vi från ett tomt WordPress-skal till en sajt med 10 publicerade artiklar och 20 redaktörer. Och sedan dess så har det bara växt. Just nu är vi ett 40-tal redaktörer och det har blivit ungefär 400 inlägg. Men vad är det då som har blivit unikt för Drottabladet? Drottabladet är öppet för alla som vill skriva och som är en del av Drottninghög och även Drottninghögs närområden. Drottabladet ägs av alla redaktörerna tillsammans, så det är inte Helsingborgs stad som står som ägare, utan det gör vi redaktörer tillsammans. Och alla redaktörer är ansvariga för sina egna texter och sina inlägg. Så kommer det kommentarer och jag har skrivit ett inlägg, då är det även jag som tar hand om kommentarerna och svarar på det som kommer in. Det finns ingen avsatt budget för det här, utan alla har hjälpts åt att sprida Drottabladet i sina kanaler. Och jag och mitt projekt Dialog 3.0, vi har bara funnit mig som bakgrunden med WordPress-stöd, haft lite skrivarverkstäder och fått släppa in nya redaktörer. Och här kan ni se några av våra många redaktörer. Men precis när vi hade kommit igång så har jag faktiskt en lite intressant historia. Och då fick min kollega Arne, han fick ett samtal från en av kommunikatörerna i verksamheterna som ringde upp och bara, det här med Drottabladet. Får vi verkligen vem som helst skriva där? Jo, men vem som helst får ju skriva då, sa Arne. Men vem läser igenom texterna då? Nej, men det är ju ingen som läser igenom texterna, utan alla ansvarar ju själv för sina egna texter. Men tänk om någon skriver något dumt då? Eller tänk om det blir något jättekonstigt? Men tänk om det inte blir något dumt? Eller tänk om det inte blir något konstigt? Och det har inte blivit något konstigt. Det har fungerat jättebra. Så det här handlade mest om att testa och våga lita på redaktörerna, och det har gått finemang. Syftet med Drottabladet var som sagt att hitta ett sätt att synliggöra alla aktiviteter och alla evenemang som sker i området. Men det har också handlat om att sprida fler berättelser från Drottninghög. För precis som många andra miljonprogramsområden så har Drottninghög haft lite dåligt rykte. Men ofta så är det ju de som aldrig har varit på Drottninghög som har de flesta åsikterna. Och det är ju lite konstigt. Så det har också varit ett sätt att ge en bredare bild av området och ge fler röster ett utrymme. Och om ni inte har besökt Drottabladet så borde ni gå in och göra det. Och vill ni veta mer så kan ni även besöka vår blogg där man kan läsa allt om hur man gör och hur vi har gått tillväga. Tack så mycket. Jag måste bara fråga.
Den relaterade frågan också som dök upp från publiken här. Juridiken rent allmänt, det var samma sak med aktivitetsbanden. Och så här. Hur hanterar vi juristerna här? Har de varit med och sagt att nej, men det här är okej att göra? Vi har inte fått någonting om att inte ha varit okej, som alla har tagit ansvar för sina egna inlägg. Och sen har vi inte haft några incidenter, allting har flytit på och fungerat bra. Ni kör med den här sköna principen att inte fråga om lov utan att möjligtvis be om ursäkt efteråt istället. Ja, ja, men det gör vi. Ja. Hur tycker du att det fungerar idag? Är det här friktionsfritt? Helt friktionsfritt är det inte. Fortfarande så är dialogprojektet en stor motor i att driva det här vidare. Men samtidigt så när man väl är ute och pratar med de boende så får man ofta den känslan av att ja, men varför tycker jag att det finns väldigt mycket åsikt om området och att detta kan vara ett sätt. Men det finns fortfarande inte någon jättestark motor i området. Nej. Och det är kanske lite grann som du är inne på här att den fysiska världen spelar stor roll fortfarande också. Och du måste bara passa på när du ändå står här nu. Du måste berätta om en annan sak ni gjorde. Ni vet, man har ju ofta samråd så här med de boende i området inför ombyggnader och sådär. Och ni hade lite svårt att få folk att komma till samrådet, men då gjorde ni något speciellt. Ja, alla tycker väl om Ullared, eller? Ja. Jo, men för att locka lite annat folk och få det här så tänkte vi, men vad kan vi göra som lockar folk? Jo, men, ja, men vi hyr en buss och så åker vi till Ullared. Och så pratar vi om ombyggnad och samrådet på bussen. Så det gjorde vi. Vi fyllde buss med massa boende som var shoppingsugna. Och sen från Helsingborg så tar det väl en och en halv timme eller någonting upp till Ullared. Och då passade planarkitekterna runt och på att gå runt och prata och vi visade filmer och vi passade på liksom att prata om det. Så det var också ett sätt att testa någonting annat för att få folk att vara med. Jag tycker det är så jäkla skönt. WordPress slängde i vägen. Här kommer Ullared liksom. Det är, ja, det är härligt. Jättetack. Har vi några frågor till Charlotte innan vi kastar av henne från scenen? Där har vi en fråga. Catchboxa. Fånga! Det är bara att prata där uppe. Rätta mikrofonen, ja. Hur ser trafiksiffrorna ut? Kommer de boende till sajten eller hur funkar det? Vi har ungefär 300 besökare i månaden, så det är ungefär 10% av de som bor där. Men det har hela tiden varit en ökande siffra. Så vi hoppas på att det. Men det kan vara 100 stycken som kommer 3 gånger i månaden också. Vad sa du? Det kan vara 100 stycken som kommer 3 gånger också. Eller? Nej, det är alltså 300 unika besökare och sen har vi ju ja, flera visningar. Spännande. 300 unika enligt Google Analytics sätt att mäta det. Det tycker jag är helt okej. Det är nog fler än vad som ser anslagstavlan på ICA i alla fall. Jag tror det. Åtminstone lika många. Sen är det ju nog lite grann den här nätverkseffekten också. Att den som har varit inne och sett information där hjälper ju till att sprida det i den fysiska världen. Men vi vet inte hur det ska gå. Det enda vi vet är att det var jäkligt billigt att testa och göra på det här viset i alla fall. Och går det så går det. Mm. Ja, jättebra. Tack så hemskt mycket Charlotte. Tack. En applåd. Kristina Alexandersson, välkommen upp på scenen. Ge Kristina en varm applåd. För så här är det va. Här har vi världsmästaren på Creative Commons och världsmästaren på att berätta om Creative Commons. Du har inte blivit myggad. Nej, då får vi ha en mic till dig. Och jag ska bara göra den här kopplingen innan jag släpper på dig. Vi pratade om aktivitetsband, individer och visionen. Vi pratade om Drottninghög, alltså lokalsamhället och visionen, Helsingborg 2035. Men Helsingborg 2035 har ju också ambitionen att vara en del av den globala världen. Och då är det som du ska prata om nu oerhört centralt för oss, nämligen att vi faktiskt delar med oss av det vi har. Varsågod Kristina, kör. Tack så mycket. Jag måste kika lite på min presentation, så jag tror ändå att jag står här. Hej, jag heter Kristina Alexandersson. Jag är projektledare för Creative Commons i Sverige. Det betyder egentligen att jag försöker använda en del av min fritid till att få till stånd att de här licenserna kommer ut på svenska, för det är vårt primära mål just nu. Och de ligger precis och väntar på att någon tekniker i USA ska trycka på en knapp och säga nu finns de där på svenska. Creative Commons, vad är det och varför behöver vi det egentligen? Min utgångspunkt skulle nog vilja vara att vi utgår ifrån oss själva. För att om vi tittar på sådana här stora visioner och stora idéer så har vi en tendens att tänka ja, det är för alla de där som är sådana där som vill ändra på världen och så. Jag är mer intresserad av att få min vardag att fungera. Om vi nu tittar på oss själva och funderar på hur lär vi oss egentligen saker? Hur går det till när man lär sig någonting?
oavsett egentligen vad det är för något. Men hur går det till om man vill bli konstnär eller om man vill bli internetchef i Helsingborg eller om man vill bli filmare eller om man vill bli fotograf eller om man vill bli författare eller om man bara vill bli en helt vanlig svensk? Jo, men vi måste ju lära oss saker. Och hur lär vi oss saker? Jo, men vi lär oss faktiskt redan som jättesmå barn genom att härma. Vi härmar, vi tittar på andra, vi använder andras material, andra sätt att lösa problem och sen härmar vi dem och försöker att hitta vad är jag i det här? Och vad krävs då för att vi ska kunna lära oss saker? Vad krävs för att vi ska kunna få härma? Vad krävs för att vi ska kunna få bli precis som Jocke? Eller en sån där fantastisk fotograf? Eller en filmare? Eller en författare? Eller en helt vanlig mamma och pappa? Jo, det krävs förebilder. Det krävs massor med förebilder. Och en av de coolaste grejerna med internet, det är att på internet finns det förebilder för alla. Och man kan tänka sig att de flesta förebilderna kanske borde vara öppna och fria. Så ser inte verkligheten ut. De flesta förebilder eller resurser som man vill härma eller ta del av, de är inlåsta i ett system som vi kallar upphovsrätt eller rättighetsindustri eller någon som säger det här är mitt och det får du bara titta på eller nej det här är mitt, det får du inte ens titta på utan att du betalar en slant, nej det här får du inte använda. Vi som tror på Creative Commons, vi tror på att lärande och utveckling sker i ett öppet och fritt sammanhang. Och här är internet ett verktyg för att det här ska ske. För att det ska ske utveckling, för att det ska ske nytt lärande, för att det ska komma nya förmågor, innovatörer och möjligheter. Vad innebär det att vara att något är fritt? Ni kanske aldrig har funderat över det, för ni har bara tagit för givet att allt ni får eller ser på era flöden i Facebook eller Twitter är fritt. Det får ni bara sprida vidare. Ja visst får ni det, men bara under de villkor som finns inom den tjänsten. Det vi vill på Creative Commons, det är att ge mer möjligheter. Vi vill med våra licenser ge alla möjligheten att kunna sprida material fritt. Och i och med att det blir fritt så kan också alla andra använda det. Ja, att det är fritt innebär att alla ska kunna använda, sprida, bearbeta, inspireras och vara stolta över det. För det är det som är poängen. Att jag talar om att jag tittar på Jocke och sa, men jag vill bli som dig. Det gör ju inte honom mindre. Det gör ju honom ännu större. Och det är det schyssta i det här licenssystemet. Men verkligheten ser verkligen inte ut så. Och det vill vi på Creative Commons ändra på. Vi gör det med sex enkla licenser som bygger på fyra enkla villkor. De fyra villkoren de bygger på vad varje kreatör eller skapare eller någon som vill vara en förebild kan tänkas ta i beaktan för att de ska vilja låta andra använda deras material. Det är de fyra villkoren: erkännande, berätta vem du inspirerades utav, berätta vem du vill bli som. Det är kommersiellt eller icke-kommersiellt. Det är ett svårt villkor. Det är bland de svåraste villkoren. Och det är en diskussion som vi ständigt för i Creative Commons-communityt. Ska vi ha icke-kommersiellt eller inte? Finns det någonting som gör det enklare om vi säger att du får inte använda det här materialet i kommersiella sammanhang eller inte? Det komplicerar väldigt många gånger. Men vi vet att det finns många som skapar material som vill ha rätten och kunna förbehålla sig och säga så här, nej men jag vill bara att de som inte använder det kommersiella sammanhang använder det här materialet och därför finns villkoret kvar. Sen är det villkoret dela lika eller dela på lika villkor eller dela på samma villkor som det blir på i den nya översättningen. Det innebär att jag kan som den som skapar någonting eller som är en förebild för någon annan säga, jo men visst du får använda mig som förebild men om du använder mig eller mitt material så vill jag att du fortsätter att sprida dina bearbetningar av det materialet på samma sätt som jag gjorde.
Det är lite som att man lämnar över lite av sitt DNA. Det gör vi ju med våra barn. Det är därför vi får barn. För att vi vill att de ska bli lite som oss. Det är lite samma sak. Vi låter barnen få ärva en del av villkoren. Och sen kan man också använda villkoret att man bara kräver av de som använder ens material att de ska använda det precis som man själv har gjort det. Vare sig mer eller mindre. Jag säger, nej men ni måste göra en kopia av Jocke. Annars blir det inget bra. Det gör att vi får 6 stycken enkla licenser. Och de här licenserna finns nu beskrivna bakom er i symboler. Och jag har inte tänkt att gå igenom dem. Men det finns en licens som ni alla har mött. Och ni möter den varje gång ni klickar in på Wikipedia. Det är faktiskt den licensen som flest internetanvändare möter. Och det är också en av de fria licenserna. För all text på Wikipedia bygger på att ni måste erkänna vem det är som har gjort materialet. Vem ni har använt materialet ifrån. Och sen så måste ni fortsätta att sprida det under samma villkor. Det vill säga under samma licens. Det är den andra licensen. Det är den där lilla gubben och så den här cirkeln med en pil. Funkar det här? Jag ska säga att det inte ens är en fråga, för det funkar eller inte. Om det inte funkade så skulle inte jag stå här. Det funkar, och frågan är snarare varför fungerar det här? Varför fungerar det här enkla licenssystemet? Jo, det fungerar därför man har tänkt ut på hur internet fungerar. Det skapades för internet därför att internet visade på att det gamla systemet där rättighetsinnehavaren hade rätten till allt inte fungerade, för det fanns människor som la ut material på nätet för att andra skulle få använda dem. Det fungerar därför att man har tänkt på hur internet fungerar, och internet består eller fungerar genom att det finns 3 sorters typer där. Det är dels är det maskinerna, det vill säga metadatan. Det finns möjlighet att söka på material. Det är möjligt att söka efter förebilder som Jocke, och man hittar dem. Och de är fria och öppna och tillgängliga. Och sen finns det en beskrivning för oss som är som jag. Som egentligen inte fattar ett enda dugg av det där juridiska. Som bara vill bli som mina förebilder. Det finns vanlig text som beskriver vad de här licenserna innebär. Det finns symboler som säger det här är villkoren för hur du får använda det här materialet. Och sen finns det en villkor, eller en del som handlar om den tredje typen som jobbar med avtal, nämligen juristerna. Det finns ett juridiskt bindande avtal i botten på alla licenser. Och det fungerar som vilket avtal som helst. Det är skitjobbigt att läsa och det är asjobbigt att skriva under. Eller inte. Men det fungerar och det håller i en domstol. Därför att vi ska veta att om jag bara följer det här avtalet så har jag gjort rätt mot den som bestämde sig för att dela sitt material. Och hur ser det då ut? Ja, eftersom jag använder licenserna själv så har jag valt att visa hur det fungerar. I alla fall om man använder en bild. Det här är en bild som heter den 2 januari 2015. Den är tagen av mig och den är licensierad under den tråkigaste licensen av alla. Nämligen erkännande, icke-kommersiell, inga bearbetningar. Och anledningen är att jag älskar detta barn så mycket så jag vill inte att ni ska få bearbeta honom. Jag vill att han ska förbli så som han är. Vilket härligt brandtal, va? Ja. Men då, vad ska alla här gå hem och göra nu imorgon då? De ska fundera på hur de lär sig och vilka förebilder de har. Och ifall de inte tror att de själva är förebilder, för det är vi nämligen allihopa. Vi är alla kanske inte lika stora förebilder som du och Jocke, att vi alla vill bli som dig. Men vi är alla förebilder för någon och vi måste tänka på att de måste få använda det som vi lämnar efter oss. Och vi kan bestämma det med väldigt enkla villkor genom att tydliggöra hur vi vill att andra ska få använda vårt material. Så fundera på hur ni vill att andra ska få använda ert material. Och ifall ni kommer fram till, nej jag vill inte, jag vill bara att jag, det är bara jag som ska få använda Jocke. Då ska ni inte använda licenserna. Men vill ni att andra ska få bli som Jocke, då ska ni faktiskt fundera på att använda CC-licenserna. Mm. Tack. Nu klappar vi av Kristina från scenen innan det blir alldeles för pinsamt. Tack.
Jag tror aldrig att jag har använt som ett exempel på det sättet för. Rent konkret kan ni göra så här, om ni lägger upp bilder på flickor så finns det möjlighet att definiera om vilken licens ni har på era bilder. Lägger ni upp video på YouTube, samma sak där. Välj bort den här YouTube Standard License och gå in och välj en Creative Commons licens där istället. Jag ska ge ett exempel från Helsingborg. Vi hade för 3 år sedan så köpte vi in en massa flygfilm för en herrans massa pengar. Vi skickade upp en firma i luften och flygfilmade för vi skulle göra en produktion. Det blev 3 timmar flygfilm och jag tror vi använde 40 sekunder eller någonting i den här produktionen som skulle göras. Resten låg på en hårddisk nere i källaren och det känns väl jäkligt synd. Så vad vi gjorde var helt enkelt att vi lät firman som hade producerat det här skriva ett litet avtal med oss där de gav oss Creative Commons licens på det här materialet. De klippte ner det i små munsbitar och sen har vi publicerat det här materialet i spellistor på YouTube. Vi har lagt det i en Dropbox, vi har lagt det på Wikimedia naturligtvis. Så går man in och tittar på vår fina fotbollsstadion till exempel på Wikipedia så kan man se flygfilm över den här stadion som heter Olympia. Och det här fick vi lite blodad tand av, så nu gör vi exakt samma sak. Varje gång vi köper in bilder eller filmer så ser vi till att avtala in en Creative Commons-licens på det. Och vi har redan börjat se effekter där riktigt snygga bilder dyker upp i BuzzFeed och CNN använder vårt material och så vidare. Så det här är oerhört konkret och supernyttigt och någonting som jag tycker ni ska sätta igång och göra allihopa. Något annat ni ska sätta igång och göra är att ni ska ta en liten paus. Och under den pausen här nu så ska ni sträcka på benen, snacka lite med grannen. Förhoppningsvis skicka en tweet. Kom ihåg Inetdag. Nej, inte alls. Inetstad. Var är den någonstans? Det går bra nu. Här. Den hashtaggen ska ni använda. Skriv en fråga eller en liten reflektion eller någonting så att vi kan plocka upp det sen. Vi sätter igång igen här på scenen klockan 11:30 om 8 minuter. Sträck på benen.